Och nu får ni både se och höra Tobias Svanelid i sin kulturarvsmonolog. Varsågod, Tobias. Tack så mycket, Peter. Tack, jag tror du var ganska instrumentell i grundandet av mitt program. Det var precis vid den där tiden för drygt 20 år sedan när du var chef som Vetenskapsradion Historia drog igång. Och jag har alltså axlat det de senaste 20 åren som programledare och redaktör. Tobias Svanelid heter jag. Och det här programmet, Vetenskapsradion Historia, handlar ju ofta, skulle jag påstå, om konsensus. Men under de här 20 åren så har jag förstås stött på en hel del konflikter kring historia, historiebruk och kulturarv. Det här är nog lättast att få syn på i utlandet, inte minst i USA som ju den senaste tiden har stått så mycket i fokus för den här typen av diskussioner med anledning av Black Lives Matter-protesterna och händelserna i Charlottesville och sydstatsflaggor i amerikanska kongressen till exempel. Och jag tänkte ta med er på en resa från just sydstatsflaggor via kulturarvsintresserade svensk-amerikaner, upprörda indier, stolta singaporeaner och religiösa spanjorer till vårt eget Sverige med vår egen tidskonflikter spelade genom situationer på Seskarö i Bottenviken, vid Järlekvarn och vid Nora och Hassela i Hälsingland. Och den röda tråden, så vitt jag själv förstår den, handlar om behovet vi har av att förstå vår historia. Vad den betyder för oss och hur samma historia kan betyda helt olika saker för olika människor. Hur gamla historier utmanas av nya och hur glömska för många är en viktig väg framåt. Men för andra ett hot mot den innersta existensen. Och vi börjar i kulturarvskonflikternas USA. 2011 var jag där för att rapportera om markeringen av 150-årsminnet av det amerikanska inbördeskriget. Och en av platserna jag besökte var Broxton Bridge i South Carolina där man anordnade ett återskapat fältslag på platsen. Det var blårockar mot grårockar som sköt på varandra med lösa skott från 1800-talsgevär i en ganska munter tillställning. Men det låg också ett allvar i luften. Det här var historia som betydde något för alla som var närvarande. Det var deras historia. Och det fanns också en känsla av att det var en historia som inte fick berättas. Sydstaternas historia. Historien om alla människor som levde och verkade i södra USA, som stred för de konfedererade staterna och som föll i skogarna i Broxton Bridge. Och en av dem jag pratade med var John Joyner som till vardags bygger golfbanor men som på helgerna sätter på sig sin sydstatsuniform och återskapar amerikansk inbördeskrigshistoria. Och han upprepade gång på gång hur viktigt det var för honom att den här historien inte fick dö. A lot of people look at us, I hate to say it, they look at us as racist. And which we're not. We're down home southern people. And we're just trying to get the history out, which it's not out there, but a lot of the papers are picking it up now, and which I'm glad. And that's what we want. We want the Washington Post and all of them to pick it up and get it out there. It's still here. The history's here. We're still living it. I know we know it's the past, but we don't want the history to die. We don't want the history to die. Vi vill inte att vår egen historia, sydstaternas historia, ska försvinna ur minnet, säger alltså John Joyner. Men historia dör, eller glöms bort, ibland mer eller mindre medvetet. En annan amerikansk historia som jag uppmärksammat i programmet är hur landet en gång bildades och var de äldsta rötterna till dagens USA egentligen står att finna. Förra året firades ju 400-årsminnet av Mayflowers resa till Massachusetts, något som oftast kopplas ihop som den närmast mytologiska födelsedagen för USA. 100 pilgrimer från England och Holland som bosatte sig i det nya förlovade landet åt den allra första Thanksgiving-måltiden med ursprungsbefolkningen på platsen. Men egentligen så fanns det ju en äldre kolonial historia på platsen. Den om Jamestown som 13 år innan Mayflower blev platsen för den första engelska kolonin i Amerika. Men den historien har inte blivit lika populär. Jamestown är nämligen historien om strider mellan nybyggare och ursprungsbefolkningen. Det var till Jamestowns tobaksplantager som de första afrikanska slavarna hämtades till Nordamerika. Och kolonins första svältår ledde till och med till kannibalism enligt nya arkeologiska fynd. Så det är kanske inte så konstigt att man då vill att glömma Jamestown och minnas Mayflower, menar till exempel historikern James Horn som jag träffade under 400-årsmarkeringen av Jamestown-kolonin 2007.
It's just become ingrained in people's minds that the real beginning of American identity, of culture, of who we want to be is not 1607. That was a false start, but 1620. And that becomes the date that people, even now, people are familiar with. People know the Mayflower. They'd had no idea the names of the first three ships that brought settlers to Jamestown. Jamestowns historia har alltid fått stå vid sidan av Mayflower, säger alltså James Horn. Och det här fenomenet att välja bort en plågsam eller pinsam eller mörk historia till förmån då för en lite mer rosenskimrande finns det många exempel på. 2012 besökte jag svenskbygderna i USA och träffade bland annat Elizabeth Ann Weens som tillsammans med sina bokklubbkompisar var på besök i Gammel Gordon i Skandia i Minnesota. En sorts Skansen kanske man kan säga då, med Minnesotas äldsta svensk-lutheranska kyrka och som också firar sin svensk-amerikanska historia med ett köttbullsrally varje år bland annat. Och jag frågade henne vad hon tyckte var mest typiskt för svensk-amerikaner. You know, all of our customs, how we celebrate our holidays or the foods we eat, the things that we don't like. But especially the things we like, the bread, the cardamoms, the cinnamons, and the people, I think. Good, solid people. I would say honest, but I don't know a dishonest one. Pretty stable, pretty sensible. Not really motive, not really emotional, kind of stoic. But very kind and generous, very warm. Svenska amerikaner är tystlåtna, lite inbundna, men ärliga och bra helylle människor som älskar kanelbullar, allt enligt Elizabeth Ann Weens. Och för många svenska amerikaner så verkar det vara just dalahästar, bilder på svenska kungaparet, lutfisk och potatiskorv som är sinnebilden av Sverige. Novemberångest, deklarationsstress och systembolagsköer verkar inte finnas i deras medvetande. Och samma bild målas ju förresten upp av det populära tv-programmet Allt för Sverige som i hela 9 säsonger bjudit svenska amerikaner att besöka Sverige för att tävla om en chans att träffa sin svenska släkt och kämpa då med flagghissning och midsommarstångresning och sommarrodd i ett vad det verkar då ständigt junivackert moderland. Men det finns en liten motrörelse som vill föra fram en annan bild, inte av Sverige men av svensk-amerikat. I Chicago så träffade jag amatörhistorikern Peter Ström som bedriver ett eget litet korståg att lyfta fram den dolda och förglömda svensk-amerikanska historien. Historier om att småländska amerikaresenärer i Texas faktiskt en gång ägde slavar. Att en svensk spritkultur än idag lever kvar i Chicago genom den urgamla drycken Jeppsons malört, Jeppsons Malort, som man kan beställa där. Och så förstås det svenskaste av allt, snuset. Swedish Americans in general, I think, like to speak about the John Ericssons and the, you know, the Carl Sandburgs of America, but they don't really get down to the nitty-gritty aspects of Swedish American culture, which are, you know, very similar to Swedish culture. I mean, there are a lot of overlaps, and one of those is definitely snus in America, and Chicago had a very large amount of snoozers, snus users, and Chicago was one of the largest producers of American snus, as Swedes know. Vi ska lämna USA nu, för visst tampas det om kulturarvet på många andra platser i världen. För 2 år sedan var jag i Singapore när landet skulle uppmärksamma sin 200-årsdag. Det var ju 1819 som britten Sir Thomas Stamford Raffles lät grunda stan som en handelsstation i det brittiska imperiet. Men senare tids arkeologiska utgrävningar och historieforskning har visat att det har legat en blomstrande handelsstad på samma plats redan sedan 1300-talet. Så när man nu firade sitt 200-årsjubileum så valde man att uppmärksamma 700 års historia. Och det berättade jubileumsgeneralen där, Gene Tan, som jag träffade i Singapore. So 1819 is a very well-known date in all of our textbooks, and it's often seen as the beginning of modern Singapore. So when 2019 was coming into the horizon, I was asked to develop a concept paper on what we would do in 1819. Yeah, and when I started doing that, then I realized that we can't possibly start in 1819, because there's 500 years or more before that. So we created the idea of the bicentennial, but also a prequel to the bicentennial, the 500 years before that.
Jean Chans berättelse handlar ju om att allt fler vill berätta sin egen historia. Den postkoloniala världen har vi ju levt i länge nu, men än idag så pågår det förstås fortfarande förhandling om vilken historia som är viktigast att berätta, vems historia som får ta plats framför någon annans. Och en liknande diskussion, fast samtidigt helt upp- och nervänd, fördes också i viss mån i Goa när jag besökte den platsen med anledning av att det då, 2011, hade gått 50 år sedan Operation VJ, när Goa efter 451 år som portugisisk koloni erövrades av Indien 1961. Det här var ett väldigt kort och relativt oblodigt krig, men som samtidigt väckte uppmärksamhet eftersom det var Gandhis och Nerus påstått fredliga Indien som med vapenmakt invaderade lilla Goa, som i för sig uppbackades av kolonialmakten Portugal och som då styrdes av en militärjunta med diktatorn Salazar i spetsen. Idag är det nog få som ifrågasätter Indiens skäl att återerövra Goa, men jag träffade en person, goanen Percival Noronha, som verkligen sörjde då Goas öde, som påstår att alla indier som viftade med flaggor när de indiska trupperna tågade in i Goa egentligen var betalda av Nero och att man inte kan kalla Operation VJ för en befrielse utan för en invasion. Liberation means it's not liberation. This is in fact takeover by Nehru. What Nehru? Nehru means India. They wanted to take over. And they paid money for these people to shout to Jai Hind, Jai Hind, nothing more. All paid people. Från Singapore och Goa till Spanien och Asturien, där det också pågår en strid om historien nu. Vid Covadonga i de asturiska bergen så stod ett slag för 1300 år sedan som räknas som startskottet för Reconquistan, den kristna återerövringen av den iberiska halvön. Och på grund av det så har platsen Covadonga fått en närmast ikonisk position som ett spanskt kulturarv. Samtidigt som arkeologer och historiker alltmer tenderar att beskriva det multietniska samhället på iberiska halvön som en tummelplats för idéer och konstriktningar. Här fanns en av rötterna till renässansen. Här mötte antika filosofer medeltidens europeer med hjälp av arabiska översättare. Intressant då tyckte jag att i Covadonga som jag besökte 2018 träffa en grupp moderna spanska pilgrimer som hyllade kriget mot morerna och den kristna kampen mot muslimerna med sång och skratt. Here started the Reconquista. Okay? It's important. It's important. Don Pelayo with the protection of the Virgin Mary started the Reconquista of Spain. So how does it feel to be here today? Happy. Very happy. Okay. Viva Cristo Rey, viva Cristo Rey. El grito de guerra que enciende la tierra. Viva Cristo Rey. Nuestro soberano Señor. Nuestro capitán y campeón. Pelear por él. Thank you very much. Så låter den. Det är Jair Juventud Missionera som sjunger Cristo Rey, som alltså handlar om glädjen att strida för Gud. Och som från början var en katolsk och royalistisk kampsång med rötterna i ultranationalistiska rörelser under spanska inbördeskriget. En sång som kanske lite grann känns som ett långfinger mot forskningen som nu alltså utmanar den etablerade bilden av Reconquistan och slaget vid Covadonga på 700-talet. Men vi lämnar Asturien för att prata om kulturarvsstrider i vår egen närhet. Direkt efter min kulturarvsmonolog kommer ni få höra ekologen Pella Thiel och arkeologen Birgitta Johansen debattera ödet för Järlekvarn, där ju kampen står mellan kulturvärlden och naturvärlden, mellan människor och historia på ena sidan och öringar och flodpärlmusslor på den andra. Vi var där för att uppmärksamma den här striden som ju kommer att avgöras i Mark- och miljödomstolen nästa månad och träffade bland andra Hembygdsförbundets Eva Järliden som pratade om hur historien vid Järlekvarn nu hotas av andra intressen. Vi jobbar ju för ett levande landskap och då förstår vi med all respekt att vi är en del av många andras intressen också. Så det är väl just det vi värnar om, att hitta lösningar tillsammans med andra så vi får en helhet. Ett sånt där slitet ord som hållbar utveckling. Men en hållbar utveckling utifrån alla de här perspektiven. Och då kommer ju både naturvården, miljövården och kulturvården och den sociala dimensionen med.
23 541 personer var det förresten som röstade i vår egen omröstning på hemsidan om vad de tyckte om hur man skulle lösa frågan om den föreslagna rivningen av Gärlekvarn. Rätt jämnt skägg var det här, kan vi säga. En tredjedel var för en rivning, en tredjedel var emot och en tredjedel hoppades att man kunde hitta en lösning som respekterade både naturvärdena och kulturarvet. Ett stort engagemang för Gärlekvarn, alltså inte minst på lokal nivå. Och likadan var situationen på Seskarö, längst upp i Bottenviken där min farmor kommer ifrån förresten. Här handlar den historiska berättelsen om en konflikt mellan fattiga och rika och mellan landsbygden och staten. Det var 1917, mitt under hungersnöden i Sverige, som folket på Seskarö plundrade bröd ifrån de lokala bagarna som har gjort på så många andra platser i Sverige den vårvintern. Men till Seskarö så skickades en kanonbåt och soldater som sköt skarpt mot sågverksarbetarna. Närmare 500 soldater sköt med gevär och kulsprutor. Någon enstaka Seskaröbo skadades. 8 personer dömdes till ett par månaders straffarbete för våldsamt upplopp. Idag så finns det en minnessten på den här platsen och till 100-årsmarkeringen 2017 när jag var där så sattes det upp ett skådespel om händelsen som kretsade kring konflikten mellan den lilla människan och den våldsamma statsmakten. Och Maud Videhult på Seskarö hembygdsförening blir fortfarande upprörd när hon tänker på händelserna för 100 år sedan. Ja, det är ju helt otroligt med tanke på den lilla befolkning som fanns på Seskarö. Och det var ju inte krig, de var hungriga. Mm. Och tänka att lägga barn som magarna skriker på och det enda man har gjort är tag i brödet. Och om man då omsätter det till dagens samhälle, att man sköt på arbetare i Sverige för 100 år sedan, det är någonting som jag inte än idag kan förstå. Maud Videhult på Seskarö, den nionde rösten om konflikterna kring kulturarv och historia. Mauds röst, som kanske säger vår historia lever i skuggan av Sveriges historia. Eva Järliden i Järle som säger att vår historia hotas av andra intressen. Pilgrimerna i Covadonga, vars röster sjunger om att deras historieuppfattning inte ska få tystas av forskarna. Jean Tern och Perceval Noronha som tycker att det är dags att deras historia i Singapore och Goa nu berättas i en postkolonial tid. Och svensk-amerikanerna Peter Ström och Elizabeth Ann Wiens som vill ge röst åt vad ett svensk-amerikanskt kulturarv egentligen är. Och så rösterna från Broxton Bridge och Jamestown om hur delar av Amerikas historia medvetet eller omedvetet förtigs eller glöms bort. En del av rösterna pratar kanske om den långsiktiga vilsenhet som kultur- och demokratiministern Amanda Lind igår menade präglade vår egen tid. Andra röster berättar mer om hur historia och kulturarv handlar om att känna samhörighet mellan människor och mellan generationer av människor som Peter Örn pratade om igår. Men rösterna berättar också, tycker jag, om det mest grundläggande i definitionen av vad ett kulturarv är. Vad tidigare generationer har skapat och hur vi idag uppfattar och tolkar det. Hur kulturarv ständigt förändras och omformuleras. Avslutningsvis vill jag ta med er till Erskmatsgården i Hassela i Hälsingland. I maj 2019 rapporterade vi om hur läraren Anna Björk och hennes femteklasselever i Hassela löste det komplicerade runalfabetet som finns ristat i taket på drängkammaren på Erskmatsgården. Ett runalfabet som också hittats på den omdiskuterade Kensingtonstenen i Minnesota. Och för den bedriften fick hon också Riksantikvarieämbetets förtjänstmedalj samma år. Och den här berättelsen om Erskmatsgårdens Kensingtonrunor knyts liksom alla kulturarvets trådar samman, tycker jag. Hur järnålderns skriftspråk överlevde och återuppfanns som ett kulturarv under 1800-talet. Hur vikingafärder och deras världskända kulturarv återanvändes i svensk-amerikanska bygder vid förra sekelskiftet. Kanske som ett sätt att vinna respekt i kampen mellan olika invandrargrupper, att det var svenskarna som kom först till Amerika, inte Columbus eller Jamestownbor eller Mayflower, kanske man kan ha tänkt när man ristat den här förfalskningen. Och hur kulturarv förenar över generationer, hur en mellanstadielärare aktiverar ett kulturarv för sina elever som då får känna på den här samrumsligheten som arkeologiprofessor Mats Burström pratade om igår, om känslan att höra ihop med forna människor som befunner sig på samma plats men vid en helt annan tid. Ordet går till Anna Björk på Erskmatsgården och hennes elever. Ja, hörru du, jag upptäckte det här i morse så jag har inte hunnit kika på det än. Du måste ju ta reda på vad det betyder. Det var ju lite väl många för att vi ska tyda allt, men några ord har jag lyckats. Ser väldigt tydliga ut. Sen kan jag tänka mig att det är väldigt mycket initialer. Det är som här borta står det IOOS och det borde ju rimligtvis stå för någon, kanske Jonas Olofsson eller dylikt i alla fall. Hur ser ni på det att ni kommer att få tyda
de här runorna, alltså det sitter ju som sagt var runor precis överallt här som det verkar. Hur ser ni på det att ni får tyda massa runor här framöver? Det är ju roligt att få tyda runor med klassen och Anna, och det kommer nog bli jättekul. Jag tror också att det blir kul. Anna Björk och hennes elever i Hassel alltså. Tack så mycket för mitt möjlighet att få prata om nörda ner mig i mitt eget radioprogram och kulturarvsstrider. Över till dig, Peter Örn.